Hallå och välkomna till en ett avsnitt av YouTube World här på Fiskaren98s YouTube-kanal. Det är alltså dags för den femte medlemmen i den här samlingen som ska avtäckas. Och ja, för er som antingen såg förra avsnittet när vi avtäckte Stamsite eller har läst titeln på videon som ligger där nere, så har ni nog redan en aning om vem det är vi ska avtäcka. Om ni ändå fortfarande inte riktigt har en koll på vem det är vi ska avtäcka, så kan jag berätta att det är ena halvan av Dual Gaming. Och han beskriver sig själv som den håriga halvan av Dual Gaming. Om ni fortfarande inte riktigt vet vem det är vi pratar om, så kan jag berätta som så att nu ska ni inte oroa er, utan nu ska jag äntligen berätta vem det är vi ska avtäcka. Idag är det ingen mindre än dum, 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 da, UFO6M. Och vi får börja med att se han från sidan. Vi kan se, han står här på den här sjön, eller inte på, bredvid sjön, bredvid Chris Whippet, vi har Vabskott, vi har Derel och Stamsey som står och kikar där borta. Vi har det är fortfarande ljusbuggar däremot på Stamsey, jag vet inte riktigt varför, men ja. I alla fall, vi ska lägga fokus på UFO och vi kan se här att det är som man beskriver som ett relativt klassiskt kontorskin, och vi har lagt lite fokus på lite 3D-effekter på slipsen och vad heter det, fickan och pennan i pennan då som ligger i bröstfickan. Vi får se ifall det eventuellt kanske kommer några 3D-effekter på skägg eller hår kanske senare, det får vi se beroende på. Vi kan även se här att det finns ett djup i fingrarna som vi ser här genom de här skuggorna. Och vi ska som sagt, vi ska ta en bättre titt på en flyover senare i den här videon. Precis som vi gjorde med Stamsite, för att den här innehåller en del command blocks. Och jag vill inte att vi går in i game mode 1, för då kommer vi behöva öppna för LAN och då kommer det bli en himla massa, vad heter det, kommer vi se alla commands i chatten och det kommer störa. Och för vi vill ju köra den här som man skulle köra när man skulle köra survival, som det är tänkt att den här mappen kommer vara när den är klar. Men då går vi in. Och vi börjar med ett tomt rum förutom en trappa och en pressure plate borta och en lampa i taket. Vi försöker gå här, men det går inte. Det säger för den där pressure platen har en väldigt viktig del i handlingen i det här huset. Hej. Jag har Sture att flytta in här. Jag har även låst in Åsberg i en bur. Jag känner att det är tryck. Måste springa på dass. Men gör inget dumt, min vän. Jag är borta. Ja, det för er som inte känner igen Sture, så är det... Det är väl... om UFO själv ser det här så får han väl rätta mig om jag har fel. Men att det är en figur som... eller en gammal farbror som spelar dataspel. Som gör videos på UFOs kanal. Ja. Och de gjorde även han och Softis FFS, som är den andra halvan av Dual Gaming, gjorde en karta tillsammans med figuren från Dual Gaming Extra som heter Stures stuga, och då hade ju Sture en viktig roll, och det har han även i den här huset vi ser här. Ser vi någon där inne, och vi kan faktiskt bara, även om nu är det så här bara för att visa, även om det är ett UFO-skin, så ser vi att det står, ja, det är Sture som är där. Förresten, han sitter ju på dass. Vi ska inte hålla på och tjuvkika på dass. Vad är det för folk som håller på och kikar in genom dass? Ja, i alla fall. Vi klättrar upp här och vi ser en kista. Survival Story. Och det är ju för en serie på UFO6Ms privata kanal. Han har ju både en tillsammans med Softis i form av Dual Gaming och en privat i form av UFO6M. Och på det då spelar han bland annat ett moddat Minecraft som heter Survival Stories. Och då har det inspirerat Survival Story. Det var en gång då UFO6M skulle överleva. Det var en Survival Story. Ja. Och detta är då lite, vi har en vi har en arbetsbänk, vi har en ugn, eller masugn om jag inte minns att fortfarande heter på svenska. Och vi får faktiskt göra, för det är faktiskt lite vanlig survival i det här. Då det är faktiskt så här, vi fick en achievement, getting wood. Och det här är ett naturligt träd som jag har odlat med sapling på jord. För er som är intressant, så att det är ett naturligt form, att jag har inte designat det själv. Men sen har jag bytt ut jorden mot en planka. Det är lite så här nördfakta om man säger så här. För jag vet inte om det är så att det kommer börja
falla sönder. Ja, det gör det. Vad bra. I alla fall, vi ska göra om det här till plankor för att vi har en stenvägg som vi måste ta oss förbi. Och för det så behöver vi en trähacka. Och då ser vi att vi har järn som väntar. Och detta ska ju normalt sett, den klipske ska jag kunna förstå att då ska man göra en stenhacka. Och så väntar lite diamant där efteråt. Och här också varför man behöver trä. För att man ska grilla järnet. Då ska vi se här. Väntar vi på järn. Så. Fick vi en sapling också. vi lägger den här. Och ska vi se järn. Ska vi se. Kom igen nu. Sista då. Kom igen nu. Sista. Så. Okej, det är två plankor räcker för tre smältningar och så också. Så ska vi göra en järnhacka. Och då hugger vi diamant. Och då väntar en vägg av obsidian. Som vi ska hugga oss igenom. Och ja, nu är det kanske det här är inte jättekul att hålla på och vänta på att jag hugger mig igenom obsidian. Men jag hoppas att ni ursäktar. Så, där ja. Snart så. Kom igen. Så. Man kan ju lägga tid på att hugga ut hur mycket som helst av det här. Så, i alla fall. Men vi fortsätter. Och vi går upp. Och vi vittnar. En glowstone parkour. Detta är lite för att även UFO-exempel. Nej. De kör ju en del custom maps. Det kan komma så att det kanske sker lite förändringar i detta rum eventuellt. Jag har funderat lite på att ha falluckor till den här. Men det är inte fixat till denna video. Men kanske dyker upp i den fulla utgåvan. Det får vi se i den färdiga versionen. När den kommer finnas ut för nedladdning. Så där, då har vi två knappar. De är paralleller, de är kopplade så att de leder i samma. Så man kommer in. Så, du trotsar mig. Åsberg är min. Jag ska rädda dig Åsberg, jag är på väg. Och här är det ju så att, och det är så här så ser man ju att det är, där är ju, vad heter det, kolontecknet direkt efter namnet. Men här är det ju så att det används ju att P, eller snabla P, för att då får man en spelares namn. Och då måste man ju sätta kolontecknet efter, för tyvärr så fungerar det inte. I alla fall inte förut, jag vet inte, jag har inte testat om det funkar, men så det ser ut så där, det ser lite märkligt ut, men ja, det får gå. Och här har vi en karta. Och vi ser, nej, det här är en stor fågelbur. Och jag kanske glömde presentera Åsberg. Men Åsberg är ju, vad heter det, DDGs, alltså Dual Gaming sätt att kalla villagers, de brukar kalla dem för Åsberg. Här har vi då Dr. Åsberg. Du är fri nu. Fort. Och vi hittar UFO-SXMs huvud. Yes. Då så. Då kan vi lämna UFO-SXMs skalle. Nej! Ja, då blev Sture lite ledsen när vi lyckades befria Åsberg där bortifrån. Ja. Vad ska jag säga? Det var allt från det här avsnittet faktiskt. Ska man säga, för nu har vi gått igenom 5 figurer. Vi får se hur många fler som kommer dyka upp. Men annars får jag också säga att ni får jättegärna prenumerera på min kanal. För då kommer ni både kunna få vara snabba och veta när nya glimtar på när mappen kommer. Och så kan ni vara först och testa mappen när den kommer ut. Sen får ni jättegärna följa mig på Twitter och hålla utkik där. Där kan jag också rapportera saker ifall det är något viktigt som skulle hända till exempel. Där är det också Fiskaren98 som gäller. Detsamma gäller på valvskott.se. Vilket är Valvskotts hemsida där man kan ladda upp custom maps. Där jag har laddat upp mina tidigare custom maps som ni kan testa om ni är sugna. De flesta borde gå och kunna köra i 1.8. Så det ska inte vara några problem. I alla fall så får vi väl också säga att ni får jättegärna prenumerera på mig här på YouTube också såklart. För att ja, det uppskattar jag även. Lämna en liten tumme upp på det här avsnittet och
även en, vad heter det, en liten kommentar kring antingen vem ni skulle vilja se härnäst. Jag har ju lite planer, jag har fått kommentarer tidigare, så att jag vet vilka som vi har idéer på, både hur de ska se ut utseendemässigt, eller vilka karaktärer jag ska med, och även kanske lite vad jag ska ha inuti. Så ni får gärna vara med och skriva i kommentarerna vilka vill ni se härnäst. Så får vi höras i en annan video. Tack från mig, Fiskar98. Och så syns vi förhoppningsvis snart igen. Hej då!